här är Sköndal. Sköndal ligger i Stockholm och tillhör Stockholms stad. Så i Sköndal finns det även bibliotek. Sköndals bibliotek. Här finns även en hemköpt butik. Och längre fram här finns en Willys. Och nu går vi till Farsta. Farsta är stadsdel i Stockholms stad också. På Stockholms stad. Här i Sköndal är många som bor. Det är nära till centrum, Farsta centrum. Och det är nära till om man ska handla på Willys eller på Matax i Hökarängen eller i Farsta, på Coop och Hemköp och Ica. Har ni varit i Sköndal förut? Då kan jag gärna att bli på Instagram eller på min YouTube-kanal. Det här är en film om Sköndal. En lite kort film om Sköndal. Vad som finns. Ta buss. I Sköndal kan du även ta buss till Skarpnäck eller till Farsta strand via Farsta centrum. Här finns även Hemköp och en tobaksaffär. Även apoteket Kronan finns här i Farsta. Det kom bussen till Skarpnäck från 81. Gör det videoklippet, tryck den här tumme upp, tryck videoklippet ner på min kanal. Ta hand om varandra och var snäll för andra. Så blir det bra sen.
Mm-hmm.